Ja, det här blir då en rainbow tag och jag tycker vi sätter igång. Vi börjar då med färgen röd och min absoluta favorit röda produkt är den här mascaran från L'Oréal Paris. Och det är Volume Million Lashes XS. Och jag tycker att den här mascaran är fantastiskt bra och den ger väldigt mycket volym och den är helt fantastisk. Nästa grej är lite mer orange-aktig och det är mitt lip butter från The Body Shop. Och jag tycker det här är i typ lukten eller smaken pink grapefruit. Och jag tycker att det här är jätteåterfuktande och det luktar jättegott. Nästa grej är de här två. Och de här hänger som ihop så jag tog det som ett eget par, eller vad man ska säga. Så det här är då en duschkräm och ett body lotion från The Body Shop. Och det här heter Madagascan Vanilla Flower. Nu går vi in på färgen gult och då har jag valt den här som en gul favorit. Och det är min gula parfym. Såklart. Och den heter Vanilla Fun. Så här ser den ut. Och det luktar vanilj såklart. Och det luktar fantastiskt gott. Nästa gula favorit är mitt vaselin. För ja, jag kan bara inte leva utan det. Jag tycker att det är jättebra. Och ja. Det ser bara ut så här. Det är lite geléaktigt. Eller där gelé. Och jag tycker att det är jättebra som läppbalsam eller kräm eller vad man nu vill ha det till. Nu går vi in på grönt och då har jag valt min favoritgröna produkt som är helt grön. Och det är min ansiktskräm från Apoliven. Så här ser den ut. Nu går jag in mer på turkost och då tog jag det här torrschampot från Batiste. Och det här är då i lukten cherry. Och jag tycker att det är, alltså det är ett jättebra torrschampo verkligen. Och den kostar inte alls mycket. Och det finns att köpa på Åhléns och Lindex och massa saker och sånt. Och jag tycker att det är jättebra och det luktar jättegott. Då går vi in på helblå. Och då har jag först den här ögonkrämen från Apoliva. Som är en väldigt stor favorit. Och jag tycker att den återfuktar runt ögonen jättebra. Nästa blåa produkt är min mineralögonskugga från NYX. Jag glömde bort vad det hette. Men den här då helt blå som ni ser. Och den är väldigt bra och väldigt pigmenterad. Så jag tänkte visa bara lite sådär. Ni ser. Så jag tycker att den är jättebra. Nästa blåa produkt är min mascara från Isadora. Och den är väl inte helt blå men jag satsar mer på den blå delen när jag tog den här. Jag tycker att den här mascaran är väldigt bra och den är vattenfast och ger volym och det håller hela dagen. Nu går vi in på lite mer mörkblått. Och då har jag tagit den här kajalen som en väldigt stor favorit. Den här kajalen är från H&M och heter Electric Blue. Och jag tycker att den är jättebra. Jag tycker att den har pigment och jag tycker att den appliceras väldigt bra. Och jag tycker även att den håller. Sen för att gå in lite mer på åt det lila hållet så är den här mascaran som kommer sen. Och det är The Rocket Volume Express Mascara från Maybelline New York. Jag har använt slut på den här men den var väldigt bra. Sen så är den här ögonskuggsduon från H&M. Och det här kanske inte är min bästa ögonskuggsduo precis. Eller liksom det bästa lila jag har. Men eller det är typ det. För jag hade inte så mycket lila. Och då tog jag den här duon istället. Som är lila. Sen så hade jag inte så mycket mer lila så... Då bestämde jag mig för att ta den här ansiktsmasken från Montage Jeunesse och det är blåbär. Och då ser ni att ansiktsmasken är lila. Och jag tycker att de här ansiktsmaskerna är bra och billiga. De ger en väldigt bra återfuktning till huden tycker jag. Sen som lite snygg övergång till rosa så tar jag då en ansiktsmask från Montage Jeunesse eller vad det heter. Och det här är då jordgubb. Och då ser ni ju att ansiktsmasken är rosa. Sen så är det ett läppglans från Maybelline New York. Och det här är Color Sensational Lashes Lip Gloss. Och det här är nummer 160 Treat Me Sweet. Och det här är verkligen ett favoritläppglans utöver allt annat. Det luktar bubbelgum. Och det
återfuktar och det är glittrigt och ljusrosa och det är jättefint. Nu går jag över lite mer på det ljusrosa och då tar jag den här dagkrämen från Garnier som är verkligen en stor favorit just nu. Sen för att göra en snygg övergång från det ljusrosa till det vita så har jag även tagit med det här badsaltet från Online tror jag det heter. Jo. Och det här luktar jättegott. Det är så här granatäpple heter det. Och jag tycker den var snygg att ha med eftersom att den är ändå, det är vita kulor i, men det är ändå som ljusrosa. Så, men det luktar jättegott. Då är vi inne på det vita och då har jag en favorit här, en absolut vit favoritprodukt. Och det är den här Refreshing Cleansing Milk från Nivea. Och det som är väldigt bra med den här är att man bara kladdar in den i ansiktet så tar den bort foundation och concealer och hela basen plus vattenfast ögonmakeup. Så den tar bort rubbet helt enkelt. En annan vit favorit, så är den här, de här ögondropparna från Oxyal, tror jag det heter. Jag har ju då väldigt torra ögon som behöver bli återfuktade ibland. Sen så är vi inne på silver, lite mer grå silver typ. Och då hittade jag en produkt som jag hade, jag trodde inte att jag hade någon silverprodukt, men jag hittade den. Det är ett supermousse i liten förpackning från Vella. Och det här är då verkligen så här supermousse, typ man kan seriöst göra en tuppkam med det. Då är vi då inne på färgen svart och det här är då sista färgen, men ja. Då har jag den första svarta produkten och det är min ansiktsprimer från Isadora. Och den här vann jag på deras blogg, men jag tycker att den är helt fantastisk och återfuktar ansiktet jättebra. Nästa svarta produkt är den här liquid eyeliner från Cubis. Och jag tycker att den är jättebra, den är vattenfast dessutom och extremt billig. Jag köpte min på, ja man kan köpa den på Dollarstore för typ 15 kronor, max 20 tror jag. Men det var alla mina produkter i den här Rainbow-taggen. Den är verkligen en kul video att göra och det här är en tag som alla får göra. Ja, det var den här videon och jag hoppas att ni tycker om den och ja, vi ses i någon annan video.